Ja, hej igen. Vi ska ta och fortsätta titta på den här funktionen x upphöjt till 2 plus 3x. Och vi har den då utritad här med en startpunkt och en slutpunkt. Så att vi har två stycken ändpunkter på den. Det vill säga att den här funktionen är begränsad. Och nu ska vi ta och titta på fyra problem här. Vi ska först och främst bestämma f av 1. Se efter vad det innebär. Sen har vi f av minus 1 ska vi titta på. Och dessutom ska vi lösa ekvationen när f av x är lika med 10 och när f av x är lika med 0. Men vi ska börja med den första. Bestäm f av 1. Och då ser vi så här. Den här ettan har ju positionen som x har det här. Och det innebär egentligen att det ska göra det att utgå från att x är lika med 1. Här. Jag vet att x är 1. Då tänker man att jag går till min funktion. Och uttrycket f av 1 eller f av x är ju ett y-värde. Det vill säga motsvarande y-värde här borta, 4. Så att om jag märker ut den punkt som bildas här. Vi har x lika med 1, vi går upp hit, har en punkt där och y-värdet är 4. Så det innebär alltså att om vi svarar på frågan så är f av 1 är lika med 4. Vi tittar på nästa. Bestäm f av minus 1. Okej, nu vet vi hur det här går till. Vi väljer ut x-värdet, minus 1. Går ner hit, ser vi att där har vi kurvan. Och så läser vi om y-värdet här borta. Vi kan markera det med en punkt så att vi ser tydligt. X är 1, y-värdet är 2. Så svaret i det här fallet blir ju då f av minus 1 är lika med minus 2. Och det vi kan konstatera, både när vi tittar på den här och den här, det är ju att här står ju faktiskt koordinaterna för en punkt. X-värdet 1, y-värdet 4. X-värdet minus 1, y-värdet minus 2. Så det är ett väldigt effektivt sätt att skriva det här f av x. För att vi kan då uttrycka både x och y samtidigt som en punkt, helt enkelt. Men vi fortsätter vidare. När är f av x 10? Och då är det så här, f av x är ju ett y-värde. Tittar vi, 10 har vi där. Vi går från 10 till kurvan. Hamnar här och så kollar vi, vad har vi för x-värde? Jo, vi har 2. Vi kan sätta ut en punkt så att vi ser det här tydligt. Y-värdet 10, alltså f av x är 10 och x-värdet är 2. Så om vi då uttrycker svaret så står det så här. F av x är lika med 10 ger att x är lika med 2. Det vill säga att vi har löst ekvationen och räknat ut ett x-värde kan vi säga. Fast nu har vi då gjort det här grafiskt. Sen har vi sista då. När är f av x lika med 0? Ja, men det ser vi här. Är ju y-värdet 0 och x-värdet 0 samtidigt. Så vi kan sätta ut en punkt som hamnar i origo. Och konstatera att x är lika med 0. Det är jättebra. Men vi måste ju titta. Kurvan vänder ju tillbaka upp och blir 0 igen. Så vi har faktiskt en punkt till. Där f av x är lika med 0. För här är y-värdet 0. Men x-värdet är minus 3. Så när jag nu formulerar svaret till den här frågan. Så blir det att f av x lika med 0 ger att x är minus 3. Eller x är lika med 0. Och då har jag alltså svarat på även den. Så här har vi alltså två stycken x-värden. Så det blir ungefär som att lösa en andra grads ekvation. Så kan man få två x-värden när vi löser den. Och det var allt för den här funktionen och gången.